Jag har utmattningssyndrom och lider av återkommande depressioner. Tidvis blir jag väldigt initiativlös och är deprimerad. Mitt liv hade fullständigt gått sönder och jag hamnade på psykakuten för att jag såg inget annat alternativ än att ta livet av mig. Jag har psykisk ohälsa. Inte så social. Jag är helst hemma egentligen. Och med min familj, där känner jag mig trygg. Projekt Häng med oss ut startade jag utifrån min erfarenhet som arbetsterapeut i socialpsykiatrin i Sjöbo kommun. En gång i månaden så var vi ute i naturen. Och deltagarna återkom så ofta till de här tillfällena och beskrev känslan. Therese, kommer du ihåg det här när vi gick i mossan där, hur det kändes under fötterna? Och jag kände att ja, men det här med naturen vill jag göra något mer av. Baserat på forskning kring naturens betydelse för hälsan, kamratstöd, meningsfull aktivitet och återhämtning från psykisk ohälsa. Så tänkte jag att ja, men vi kan bygga ihop de här till någonting. Och så vill jag involvera att det ska finnas ett steg vidare ut till samhället så det inte hålls i vår egen lilla verksamhet. Då kopplade det till friluftsfrämjandet. Jag jobbar i Tomelilla kommun på något som heter socialpsykiatrin. Och vi har varit med i det här projektet nu via arbetet i 2 år snart, tror jag. Där träffas vi en gång var tredje vecka och utför friluftsaktiviteter tillsammans. Man kan cykla mountainbike, vara ute i naturen, vi kanske lagar mat, vandra lite grann, paddla kanot, prova nya saker helt enkelt i grupp. I det här konceptet så utbildas personalen från socialpsykiatrisk verksamhet i friluftsfrämjandets ledarutbildning. Det är personal från socialpsykiatri som jobbar i projektet, för det är de som känner klienterna bäst. Då samarbetar vi tillsammans med en lokal friluftsfrämjandeförening där våra deltagare blir medlemmar och även kan fortsätta sina aktiviteter när de känner att ja, men nu är jag redo på att prova någonting mer. Första gången så var det ganska nervöst. Det var en massa människor som jag inte kände. Jag visste inte riktigt vad jag skulle vänta mig. Men det vände ganska fort och till något positivt. Så att nu är det mycket roligare att komma ut. Man kanske slappnar av mer. Man kanske är mer sig själv när man är ute i naturen. Häng med oss ut betyder jättemycket. Det betyder att det är återkommande. Man får påfyllning av upplevelserna och initiativet på något vis. Viljan vill jag göra det. Där förstår folk varandra. Där är det okej att må dåligt. Det är okej att gråta en stund. Folk kommer och tröstar en och gör en glad igen. Så är det inte. Ingen förstår en som när man själv har psykisk ohälsa. Att det gör skillnad för mig, det var väl i höstas när jag besökte min läkare i Ystad. Och jag konstaterar att häng med oss ut är det som håller liv i mig. Det är det som gör att jag orkar leva ett tag till. Vinsten med det här projektet, det tycker jag är framförallt av att man använder sig utav naturen som ett medel till att stödja återhämtningsresan för de personer som har en psykisk ohälsa. Projektet utvärderas av brukarrevisorer och där har det framkommit väldigt positiva resultat. Och bland annat har de fått fylla i en lista på olika symptom med depression, ångest, självskadebeteende. Där alla deltagare har förbättrat sig minst ett steg på alla områden. Samverkan är liksom en viktig nyckelfaktor. Ju fler vi är omkring det hela skapar en samsyn omkring hur vi kan vara till nytta för varandra. Hur vi slutar att tänka i stuprör utan se liksom var kan vi mötas. Det är de här gråzonerna som jag tror magic happens. Jag önskar att fler kommuner skulle våga satsa på det här konceptet. För den lyckan som jag får känna i mitt hjärta varje gång vi är ute och se hur människor får växa, det är otroligt. Att få se människor må så himla mycket bättre av något som egentligen är så enkelt. Och att våga ta steget från den skyddade verksamheten till att våga vara med på friluftsfrämjandets övriga aktiviteter. Och säga att alltså idag så kände jag mig riktigt normal. Jag har massa kompisar som bryr sig om mig. Vi har roligt ihop. Vi gör allt möjligt ihop. Vi har lärt känna varandra. Så det känns bra att komma hem nu.
Den allra starkaste upplevelsen är när vi skulle koka ramslökssoppa och vi satt vid en bäck, ett hav av ramslök och under en tärp och det öste ner och det åskade. Och där satt vi i godan ro och kokte soppa. Det var jättemysigt. Häng med oss ut betyder mycket, väldigt mycket. Jag tror inte det finns ord som beskriver hur viktigt det är för mig.